Moderaterna presenterade idag 3 förslag på migrationsåtgärder, Ebba Busch Thor. Det första är det redan tidigare kända kravet om att personer som kommer från ett EU-land tidigare och inte har registrerat sig ska åka tillbaka dit. Hur ser du på det här? Ja, om det är så att man redan har sökt asyl i ett annat land och det upptäcks när man försöker göra en asylansökan i Sverige, då ska man skickas tillbaka. Det är så reglerna ser ut inom ramen för EU. Det är det som Dublinförordningen klart och tydligt stipulerar. Men det här ska alltså gälla personer som inte har registrerats då i ett annat EU-land? Vi gör bedömningen att vi måste ta emot asylansökan och det är därför vi får viktigt att vi får på plats de här asylansökningsområdena som behöver ha tillräckligt med kapacitet att ta emot alla asylansökningar, värna asylrätten men också kunna göra en snabbare första bedömning så att de som inte har skäl att stanna i Sverige också då lämnar landet och återvänder. Men ni backar alltså inte upp då Moderaternas förslag om att man, om man inte har registrerat sig i annat EU-land, ska skickas tillbaka till det landet? Ja, vi lyssnar till de experter som har bedömt den här frågan och vi kan bara svara för vårt förslag där vi just säkrar asylrätten men också möjligheten att minska trycket på det svenska asylmottagningssystemet och att de som saknar skäl att stanna i Sverige återvänder och lämnar landet. Det andra förslaget handlar om att man vill lättare kunna avvisa personer som redan har fått avslag på sin asylansökan. Hur ser du på det? Ja, vi presenterade ju för några veckor sedan att vi behöver öka resurserna till polisen att kunna verkställa avvisningsbeslut. Vi behöver ha fler förvarsplatser och vi behöver sätta ett större fokus vid att värna asylrätten. De som har rätt att stanna här ska kunna känna sig trygga med det, men de som inte har rätt att stanna här, då ska man inte kunna vara i Sverige illegalt. Och det presenterade vi skarpa åtgärder för redan för några veckor sedan. Punkt nummer 3 rör att Sverige ytterligare ska driva på för ett omfördelningssystem i EU-länder. Det gäller just ensamkommande barn och unga. Behövs det här? Vi är för att Sverige ingår i den här omfördelningssystemet där vi gemensamt inom EU tar ansvar för de människor som behöver skydd. Men huruvida ensamkommande barn ska ingå i detta, det får vi titta vidare på. Det är för tidigt att säga exakt vad det innebär.